Ni kommer att höra Marseljäsen, den franska nationalsången, som illustrerar deras trupprörelser. Ni kommer också att höra den ryska motsvarigheten, den så kallade tsarhymnen. Och det krävs ingen större fantasi för att känna igen fältslagseffekter såsom kanonskott, krevader och helt enkelt en stor batalj. Och man hör också mot slutet av 1812 att fransmännen verkligen trycker ner, eller förlåt, ryssarna verkligen trycker ner fransmännen bit för bit långt ner i jorden. Och det hela avslutas också med ett gigantiskt firande med tsarhymnen återigen, med klockornas klang och med effekter och ett stort festande. Och det här stycket uruppfördes 1882, det vill säga 70 år efter slaget, i den kyrka som tsar Alexander lät uppföra som tack till den gudomliga försyn som hade låtit Ryssland gå vinnande ur striden. Den kyrkan hette Kristus Frälsarens katedral, belägen i Moskva. Men tonsättaren själv, Tchaikovsky, som fick det här som en beställning, han var inte jätteentusiastisk över att behöva illustrera ett fältslag. Han skriver nämligen så här själv: "Overtyren kommer att vara mycket hög och bullrig, men jag skrev den utan några varma kärlekskänslor och därför kommer den troligen inte ha några konstnärliga värden." Och då kan vi som sitter här på scen säga i alla fall att han hade tvärfel i det. Det här är någonting som har gått till historien av hans kompositioner, helt klart. Och med Overtyr Solennel 1812, med den stora bataljen som står mellan de kejserliga franska trupperna och tsar Alexanders ryska dito, så vill Livgardets dragonmusikkår tacka för ikväll och önska er en fortsatt trevlig helg. Tack för att ni kom.